I den första videon så tittade vi på hur man kan skapa filer, hur man kan kopiera dem, hur man kan flytta dem, hur man navigerar i filsystemet. I den här videon så ska vi titta mer på vad man kan göra med innehållet i filer, hur man kan läsa dem och hur man kan söka i dem. Vi kommer också titta på några vanliga knep som man gärna använder i terminalen. Och förhoppningsvis så kommer ni börja få lite känsla för varför terminalen faktiskt kan vara väldigt användbar i många lägen. Så vi börjar med att öppna en terminal. Och här befinner jag mig nu i en mapp som innehåller två filer. Båda har filändelsen .txt så vi kan ana att det här är vanliga textfiler. Så säg nu att jag vill skriva ut innehållet i någon av de här filerna i terminalen. Då finns det ett enkelt kommando som gör det som heter cat. Och argumentet till cat är namnet på filen jag vill skriva ut. Så jag skriver det och trycker på enter och då får jag hela texten till Fångad av en stormvind. Vilket ju kan vara bra om man inte kan den utantill. Och det här är ju inte en särskilt lång text så det går ju bra att skriva ut den så här. Men om jag nu har en betydligt längre text så kan det vara ganska opraktiskt att bara skriva ut den rakt upp och ner i terminalen. Och då finns det ett program som heter LESS som är så kallad Terminal Pager. Vilket betyder att jag kan läsa den sida för sida. Så om jag nu skriver LESS Romeo och Julia.txt och trycker enter. Ja, då börjar jag läsa texten ovanifrån. Och sen så kan jag scrolla precis som vanligt. Och ibland på vissa system så kan det hända att det kanske inte går att scrolla som vanligt. Och då kan man trycka lilla D på tangentbordet. Så går man neråt. Och om man vill uppåt så trycker man lilla U som i app. Och finessen med det här programmet är bland annat att man kan söka efter saker och ting. Så säg nu till exempel att jag vill hitta alla meningar som börjar med ls. Ja, då skriver jag ett slash, sen ls och sen så trycker jag enter. Och då markerar den alla förekomster av det ordet. Och den är i skiftläge känslig så att det spelar roll med stora och små bokstäver. Och vill jag nu hoppa mellan olika sökträffar så kan jag trycka lilla n. Så hoppar jag neråt. Och vill jag hoppa uppåt igen så trycker jag stora n. Så jag håller in i skift och trycker n. Så det här kan ju verka kanske lite gammaldags med den här typen av program. Ni hade naturligtvis kunnat läsa samma fil i er favorittextredigerare. Men jobbar man mycket i terminalen så är det ganska praktiskt att kunna ha sånt här lättviktsprogram och kunna öppna filer snabbt och lätt. Och det här är dessutom det programmet, LESS är det programmet ni använder för att läsa manualblad. Så av det skälet så kan det vara praktiskt att lära sig LESS. Så om ni kommer ihåg förra gången när ni skulle lämna ett manualblad så tryckte ni lilla Q som är quit. Så det är samma här. Jag trycker lilla Q och då kommer jag tillbaka till terminalen där jag började. Det finns såklart fler sätt att söka i Linux. Ett väldigt användbart kommando är grep. Så säger nu att jag vill söka efter ls i samma fil igen. Då skriver jag grep och sen vad jag vill söka efter och sen namnet på filen. Och vad får jag då? Jo, då får jag hela raden där ordet förekommer. Ni kanske minns från den förra videon att argument separerar man alltid med mellanslag. Så i den förra raden här så hade vi två argument. Först hade vi kommandot och sen så hade vi två argument. Det vi vill söka efter, ett mellanslag och sen filen vi vill söka i. Säg nu att det jag vill söka efter innehåller ett mellanrum. Säg till exempel att jag vill söka efter my love. Ja, då måste jag skriva det inom citattecken så här. Därför att om jag utesluter citattecknen så skulle det räknas som två olika argument och då blir det fel. Men med citattecken fungerar det så då får jag hela varje rad som innehåller my love. I Linux så finns det ett väldigt kraftfullt knep som gör att jag kan kombinera olika kommandon med varandra. Så låt mig nu byta mapp till den här mappen som innehåller ungefär 500 filer. En fil för varje art, fågelart som har setts i Sverige. Säg nu att jag vill ta fram alla filnamn som innehåller ordet gås. Ja, för att lista alla filnamn så använder jag ju ls. Men det jag kan göra nu är att jag kan använda något som kallas för en pipe som är sånt här vertikalt streck. Och det här vertikala strecket betyder att
Outputen från det som står till vänster om strecket, det vill säga outputen från ls, ska nu inte skrivas ut i terminalen utan det ska istället skickas till det kommandot som står till höger om pipen. Så till höger om pipen skriver jag grep, för jag vill söka i outputen. Och sen så skriver jag det jag vill söka efter. Och den här gången ska jag bara använda ett argument till grep. Jag skriver inte in något filnamn därför att jag vill söka i det som kommer genom pipen. Så kör det här så får jag alla filnamn som innehåller gås. Och en sån här pipe är ingenting som är speciellt för just ls eller grep, utan en pipe kan användas mellan egentligen vilka kommandon som helst som ger en output eller tar en input. Ett annat praktiskt knep är så kallade wildcards eller jokertecken. Och det som kanske är allra vanligast är en sån här stjärna som man kan tänka på som en joker som kan bytas ut mot vad som helst. Så för att illustrera det här så ska jag använda ls, och då kanske ni kommer ihåg från förra videon att ls tar också ett argument. Man kan skriva namnet på en specifik fil och då får man se en lista över bara just den filen. Så om jag nu vill visa till exempel alla filer som börjar med blå, då kan jag skriva ls, blå och sen en stjärna. Så stjärnan här kan nu bytas ut mot vad som helst. Och det innebär att jag kommer få med alla filer som börjar med blå och sen så kommer det någonting annat. På samma sätt, om jag vill visa alla filer som till exempel slutar på trust.txt, då kan jag skriva så här. Och med sådana här jokertecken så kan jag faktiskt åstadkomma precis samma sak som jag gjorde med grep förut. Det vill säga plocka ut alla filer som innehåller gås. Så då kan jag skriva ls, stjärna och sen gås. Och sen en stjärna igen. Och då ser ni att vi får med alla filer som innehåller gås. Och lägg märke till också att vi får med gåskam som vi börjar med gås. Så en stjärna kan man också tänka kan bytas ut mot ingenting alls. Så till sist så kanske jag vill spara min output, min lista över gåsfiler i en egen textfil. Och jag kan ju såklart kopiera alla filer. Alla filnamn och lägga dem i en fil i en textredigerare till exempel. Men det finns ett mycket smidigare och mer elegant sätt. Jag kan nämligen använda en så kallad omdirigering. Så om jag skriver mitt kommando igen. Normalt sett trycker jag enter nu så skrivs ju det här ut i terminalen. Men istället för att skriva ut i terminalen så kan jag använda en sån här större n-tecken. Som vi kan kalla för en omdirigering. Och sen så skriver jag namnet på min nya fil som jag kallar lista med gåsfiler.txt. Och kör det här så ser ni att nu skrivs ingenting ut i terminalen utan istället så skrivs det ut i den här filen. Så nu har vi istället en fil som innehåller outputen. Det som är viktigt att veta med sån här omdirigering är att om filen inte finns så kommer den skapas. Men om filen redan fanns, om listan med gåsfiler.txt redan fanns, så kommer den bara skrivas över. Så att om det fanns innehåll i den sedan tidigare så kommer vi bli av med det. Så här finns det risk att göra bort sig. Så ibland kanske man bara vill fylla på filen med nytt innehåll. Och det kan man också göra. Så om jag nu skriver samma sak igen men använder två sådana här större n-tecken. Och sen samma fil. Då ser ni att vi har helt enkelt bara fyllt på. Vi börjar med bläskås och sen så kommer en bläskås igen därför att härifrån och neråt kommer det nya innehållet. Och här ser ni då också att vi såklart får med namnet på den filen som vi skrev till därför att den innehåller ju ordet gås. Så den kommer med den andra gången vi kör det här kommandot. Och precis som en pipe är en omdirigering helt använd. Det här kan jag använda i kombination med vilket kommando som helst som ger en output.